I morse var det dags för 3-åriga noshörningsungen Jamala att säga hej då till sin mamma på Borås djurpark och påbörja sin resa i den här buren till Danmark där hon ska ingå ett internationellt avelssamarbete. Noshörningar är utrotningshotade och Jamala är tänkt att bidra till att arten inte dör ut. Djurparkernas uppgift är bland annat att ha en reservpopulation eller en reservgrupp med djur som ska kunna fungera på det viset att kanske inte Jamala, men låt oss säga hennes, den nästa generationen eller generationen efter det, finns kvar om det är så att vi inte har så många kvar i det vilda. I Knutenborg djurpark i Danmark hoppas veterinärerna att Jamala om några år ska para sig med noshörningstjuren där. Och enligt Amanda som brukar sköta om Jamala så är hon redo att flytta hemifrån, även om det inte är helt lätt att lämna sin mamma. När de är 3 år ungefär så skiljs de ju från sin mamma i det vilda. Och det har märkts nu på Jamala. När hon försöker dia så får hon inte riktigt det. Då stöter Cincy bort henne, som är hennes mamma då. Sen har de en ganska tajt relation fortfarande. När de går ute tillsammans så går de ju fortfarande ganska nära varann. Och nu när vi har tränat henne i den här lådan så är Cincy lite orolig där inne. Så det är lite separationsångest där inne i alla fall? Lite grann, det är det.